Så där kan man börja en video, och det gör vi idag, damer och herrar. Välkommen till en video, kul att ha dubbel upp. Smäll Kage, med lever, solen skiner, det är sommar. Och vi mår fucking dunder. Jag har snackat i, alltså jag vet inte, flera månader, flera år och så vidare att jag vill bygga en sjuk dator någon gång. Idag är dags, idag händer det. Eller i den här videon händer det, det händer inte för mig idag faktiskt. Tyvärr inte, för jag har inte fått alla datordelar. Fan vad synd. I alla fall, den här videon är i samarbete med Course R1000. Tack för de sponsorna av videon. Ja, men det är tack vare dem vi kan bygga den här galna datorn. Och jag är så jävla taggad, för det var 3,5 år sedan jag byggde min förra dator som har börjat lagga och så vidare. Jag behöver verkligen en ny dator som jag kan streama på, gamea på, rendera ut videos på utan att det ska lagga och hålla på och pixla och blue screen och black screen och red screen och allt vad fan det är. Glöm inte att tumma upp den här videon, lämna en like, vilket är samma sak men det är bara engelska och svenska. Prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Välkommen till en video, det är jävla cool, men nu kör vi. Så vi är på väg till Mekonomen och ska hämta ut lite paket till min dator som jag ska bygga. Jag vet inte, det kommer en massa olika paket. Jag fick hem, eller var det till och med var det, 2 paket i morse eller? Ja, 9:00, för fan, jag var helt förstörd alltså när han kom. Som du fick upp och hämta åt mig. Och sen fick jag hem min processor för några dagar sedan. Och sen nu har jag 2 paket hämtat upp på Mekonomen som jag tror är till datorn också. Så vi är på väg dit just nu och ska kolla vad det är helt enkelt. Ett paket som inte väger jack shit. Ett som väger lite mer. Okej, jag fick inte hämta ut paketen först, för det stod Sampe V2 på det. Och inte Samuels ordning. Sen jag drog upp mitt lägg. Han bara, men det är inte du. Jag bara, vem är det som ska hämta ut det då? Han bara, det är Sampe V2 som ska hämta ut det. Jag bara, men det är jag, så här. Nej, det är så Samuels ordning för ditt lägg. Nu har vi det, jag har ingen aning vad det är för någonting. Nej, alltså känn. Den väger ingenting. Vad är det där till? Vad är det här för? Men nu rullar vi hem. Vi har ju leverans från Postnord. 2 olika leveranser att vänta på också. Som kommer förmodligen med de sista delarna. Nu är vi uppe i typ en 7-8 delar till datorn. Behöver lite till. Och sen kanske kan bli datorbygge idag. Men nu rullar vi hem i alla fall. Tjena, tjena. Paketen kom förut. Vi har lite olika paket här. Ett från webbhallen och så vidare. Nu håller vi i kaken för att det här är allt vi behöver. Det vore riktigt nice om det här var det vi behövde. Så nu skär vi upp här, snälla, snälla. Okej, det här var bara sladdar. Jättetråkigt att se och höra. Men sladdar behövs också till datorn. Det är lite cables. Lite större boxen då. Vad är det för skoj här idag? Jävla gudmänniska. Okej, man. Här har vi, godis. Vem vill ha? Jag. Här har vi fläktar antar jag. Vita pridefärger. Ännu en till. Och ännu en till som är större. Alltså gensa, såna här vet inte jag vad det är. Det är fläktar, jag antar att det är bra för att ha fläktar. Och sen här har vi nätagget. Och det är det vi har. Vi saknar moderkort och grafikkort. Ja, sen har vi RAM-minnet typ helt ärligt. Jo! Har de här. Ja, jag har RAM-minnet. Okej, men då är det bara grafikkort och moderkort jag saknar. Sen kan vi börja bygga en riktigt konungdator. Så här ligger det till att vi har massa olika paket från datorn. Vi har det här paketet. Det här, vad är det här, Theodor? Någonting till fläkten. Du kan typ ändra styrka och grejer. Okej, jag har ingen aning vad det är. Och sen har vi grejerna som hämtade förut. Men sen har vi då själva chassit som här. Och jag tycker det väger väldigt mycket. Det känns som att, jag vet inte, jag kanske har en känsla av att de har typ installerat lite grejer i det. Så vi öppnar upp chassit nu. Och jag vet inte hur chassit ser ut. Det här är jättekonung. Nej, men det, alltså han mår inte bra. Vad gör du? Dunder. Så candy spray. Nej, fy fan, det är så fucking snuskigt alltså. Jag hoppas att chassit är snyggt nu. Men jag såg rätt från det jag kunde se, så är det ett vitt chassi. Och jag har ju bara haft svarta och gråa och allt vad det är. Så det här kan vara något nytt. Men nu hoppas jag på det bästa här. Så ska vi se, för det väger fett mycket. Om det är någonting annat är det, jag tänker ett chassi. Okej. Hur stor är det här? Eller? Är det inte det? 3, 2, 1. Padel med anis. Här har vi då själva burken. Chassit. Jävlar. Vad tycker vi? Det är riktigt dream actor. Det här är större än det jag nu, va? Ja, det är det. Ja, oh ja. Den här är väldigt stor. Den är bara vit här på andra sidan om ni ser här. Och nu den ser ut där. Jävlar. What the fuck är det här? Vad är det där? Det är en fluga. Det är en fluga. Är vi i Australien eller vad händer? Nej. Ännu mer paket. 2 paket från Postnord glider in här nu precis. Webbhallen och vad har vi mer här? Jag vet inte vad det är. Så jag precis fick mitt allra sista paket i min dator. Jag, alltså. Snälla, se att jag är det. Se. What the f- är det här? Vad är det här? Nej, det här är läskigt. Nej, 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 nej. What the f- ost? What the fuck? Någon skickade en ost till mig.
och hamburgerbröd. Vem är det här ifrån? Vi har fått ett brev här. Tjena, såg du din godaste burgare någonsin i din senaste video på YouTube? Här får du några grejer som kommer ta din burgare till en helt ny, till helt nya nivåer. Pensla brödet med ett tunt lager smör och antingen stek eller grilla det i någon minut, så får man en perfekt krust. Med vänliga hälsningar, Ketunen Import AB. What the fuck, jag... Vad sjukt. Jag trodde det var min sista del till min dator, men det var ju ost och bröd. Nej, det är det sjukaste jag har fått hem någonsin, tror jag. Live on cam, what the fuck is popping? Det där ska vi verkligen testa. Verkligen, stort tack, jävligt kul grej. Jag ska göra en review på det när jag kör med de där bröden och osten. All right, nu har det gått tre veckor sedan vi filmade senast när vi hämtade ut alla paket och så vidare. Men nu, efter mycket om och men, så har jag äntligen fått den sista delen, vilket är ett moderkort. Och nu är vi helt enkelt helt redo för att bygga datorn. Och jag tar med mig lite hjälp. Salmon, Anthony, välkommen hit, kul att ha här. Tack. Det är du ska bygga min dator. Jag har inte så bra koll på när det gäller bygga datorer. Om man kollar tillbaka på när jag byggde en dator för 3,5 år sedan, jag, Theo och Alpstig, så byggde vi på min säng. Vad tycker du om det? Det är väl lite sådär. Vill ju inte bygga på mattor eller så. Nej, men vadå? Du vet hur man bygger datorer. Hur många datorer har du byggt? Säkert 10-20 stycken. Jävlar, okej. Okay. Ja, men då så. Då kan du det här. Så vi ska bygga min nya sjuka, skulle man kunna kalla det för en monsodator? Ja, definitivt. Ja, det är så. Det är riktigt bra grejer. Det är jävla bra grejer. Alltså, jag är så jävla taggad på det. Alltså, min dator nu som är nu, by the way. Jag bara säger det. Jag har fått blue screen. Hela datorn har bara fryst, stängs av sig själv bara senaste månaden. Den är knas, så det är verkligen på tiden att jag liksom fixar det nu. Nu ska vi bygga datorn, det här kommer bli fett som fan. Vi kan ju dra ut en unboxing vad det är i datorn, för jag tror jävligt många som kollar nu undrar vad det är i den här. Det är ett MSI-moderkort, Z490, liksom modellen då, Unify. Och det är för att då ska den hålla Intel-processorn och nu ska vi se, då kan vi hoppa till processorn faktiskt om vi hittar den. Och då är det en i9-10900K. Är den bra? Det är bra grejer. Med moderkortet ska vi också ha ett grafikkort. Och då är det en RTX 2080 Ti från Nvidia. Och det är MSI's. Jag har hört att det här är nice. Det är också värsting, det är det bästa man kan få. Ja, det är det. Ja. Lite kylare för processorn från Corsair. En vattenkylare, all in one. Ström för allting. Då är det ett nätaggregat från Corsair. Ett RM850X. Vitt också, så vi köper ett vitt tema. Ja, jag tycker det är nice. Jag har ju bara haft svarta datorer och gråa grejer. Så nu bryter vi av lite. Jävligt friskt. Då fortsätter vi samma tema. Mer RAM-minnen från Corsair. Dominator Platinum. 32 GB. Det är nice. Jag har 16 innan, sen hade jag 8 på min förra dator. Så nu, alltså RAM, hur viktigt är RAM i en dator? Det är ju väldigt viktigt. Sen speciellt för dig som streamar och gör alltså, ja, editing och allt sådär. Det är ju 32 GB behövs. Okej. Okay. Sen har du ju, jag tror du har snabbare hastighet också, så det är schysst. Det här är för fläktarna från Corsair. Så kopplar du in alla i den och sen den in i ett uttag på moderkortet, gör det enklare. Ska vi se, så har vi fläktar också. Och då är det vita fläktar med RGB från Corsair QL120 i storleken. Då så har vi tre likadana sådana eller? Yes, tre stycken sådana. Ska vi se faktiskt. Ja, sex stycken sådana. Det här var lite större. Det här är tre pack. Ah, okej. Okay. Sen är det där tre stycken singlar. Och sen tror jag det finns i de här två också. Så jävlar. Jag tror det är åtta stycken totalt. Fan. Och sen har vi ett jävligt schysst. Ja, du gör ju mycket editing. Det så där är nice. Det är hårddisken. Ja, det här är SSD:n. Och alltså, den här sitter ju på moderkortet. Det är ju typ det bästa du kan få. Det är 2 terabyte eller 1920 gig. SSD som kopplas på moderkortet. Skitsnabb. Bra. Alltså, så 2 terabyte SSD. Jag har typ 150 gigabyte på min dator nu. Alltså, det är... Jag är avundsjuk. Och sen för att hålla vita temat så har vi vita kablar till allting. Strömkablar. Fan, vad grymt. Ta den och kasta den åt. Här har vi chassit och det här, allt, det här är själva burken då, helt enkelt. Ja, där allt ska sitta. Det är en Corsair Carbide 678C. Jag var lite så här halvt så här, kommer det här vara nice verkligen? Men sen när jag såg det i verkligheten, jag tycker det är jävligt fett chassit. Så här ser det ut här. Så här ser det ut här bak. Så här ser det ut här fram. Och så här vid sidan. Det är lite större chassi än det jag har idag. Det jag har idag är också ett Corsair, tror jag. Jag vet inte riktigt. Men det här är jag tycker det är fräscht. Alltså en vit dator, så kommer det kommer lysa liksom. Alltså det kommer vara regnbågsfärg i den här. Så jag tror det här kommer bli hur fett som helst. Grejen är ju att jag har inte kunnat livestreama på typ
alltså över en månad. Ja, det är lätt över en månad på Twitch. Jag brukar ju köra liksom varje dag, varannan dag. Du brukar ju spela med mig. Ja. Vi brukar spela CS där liksom. Jag har inte kunnat göra det på min dator nu. Många har frågat mig varför jag inte varit live och så vidare. Och det är ju för att min dator nu är knas. Den har bara knasat upp totalt. Men grejen är, den har ett bra specs, min dator nu. Men varför är den knasboll.se? Ja, du... Ja. Jag har gjort skumma grejer på den. Jag har gjort... Nej, men alltså... Men vi kör igång med databygget. Ja. Let's go. Du tog en M9. Ja. Vi har en M9 Fade och vi har en Karambit. Gamma Doppler tror jag. Eller är det? Ja, jag tror det. Jag har ju såhär... Vad sa jag innan? Jag har Falso Knife, jag har Gut Knife. Jag har alla CSGO-knivar i sådana här. Men de är livsfarliga. Speciellt Falso Knife. Den skar upp hela mitt pekfinger förra sommaren. Så det vågar inte jag använda. Vi kör de här. Grejen är, jag kommer sitta här och vara lite halvt med. Jag har ju typ noll koll på om jag gör det här. Jag är liksom skitdålig på datorer och så vidare. Det är därför du är här. Men jag kommer ändå vara med och kolla på. Ska jag öppna upp burken eller? Ja, men det kan du göra. Du kan göra någonting. Du kan hjälpa. Här har du mejslar du kan välja mellan. Och så kan du öppna, ja du vet, båda sidorna. Det luktar ny bil här. Varför är moderkortet så stort? Jag trodde det var en liten miniapparat. Moderkortet är ju liksom hjärtat för det hela. Fast så där ser ju alla datordelar. Processorn, det är det som är lungan och grafikkortet är hjärnan och... Nej, det är processorn. Processorn är hjärnan. Exakt. Moderkortet är hjärtat. Ja. Vad är grafikkortet då? Ögonen. Är det ögonen? Det är ögonen. Okay. Vad är RAM-minnet då? Ja, det är korttidsminnet. Nej, det är kaggen. Nej, kaggen är... Ja, det är kaggen. Nej, kaggen är lagringen. Ah, okej. Okay. Ja, ah, det är hårddisken. Det är kaggen. Kaggen är hårddisken. Så vi har 2 terabyte kagge, nästan SSD. Så det är snabb kagge. Går snabbt som fan. Egentligen så har jag en matta här på golvet. Den har vi plockat bort. Ja. Och du sitter inte i soffan. Nej. För att... Jag vill inte bygga statisk elektricitet och döda dina grejer som kostar... Ja. Väldigt mycket. Är det där moderkortet bra? Jag läste att det var ganska nytt. Det här är en av de bästa grejerna man kan få. Så ja, det är jävligt bra. Jag har laggat när jag streamat på Twitch i säkert 2,5 år. Och folk tror att det var en bortförklaring till varför jag är dålig på CS ibland. Men det är en seriös anledning. Jag laggar inte off-stream, off-cam. Men så fort live-knappen är på och då drar jag allt så mycket mer på hela datorn. Exakt. Och då är det liksom FPS-dropp och det är små lag, buggar, bam. Men förmodligen så slipper jag det nu. Ja, det kommer du göra. Nice, då kör vi igång. Yes. Processorn är den lilla. Ja, det här är lilla i processorn. Varför får man den i en sån här stor kartong? Ja, det är väl presentation. Ja, det ser ju snyggt ut liksom. Vem har den här locken? Det där är skyddet för när man såg, jag vet inte om man såg, men när jag lyfte upp det här locket, då finns det små pinnar där nere. Ja, jag ser det. Och den går mot kontaktytan på processorn då. All right. Och ja, den nu har du satt på processorn. Nu är processorn i. Du vet att jag satte processorn upp och ner förra gången jag byggde min dator. Nej. Eller tio eller vad. Så när vi skulle starta datorn så funkar det inte. Och sen kollade vi och så såg vi att processorn satt upp och ner. Okej. Okay. Ja, jag ville bara säga det. Tidsmässigt då, du sa att vi kunde bygga den på 1,5 timme. Ja. Tror du det? Ja. Eller så? Jag byggde ihop en dator på 30 minuter. What the fuck? Men det är ju skolarbete. Det är skolarbete. Men nu vill vi göra det här bra liksom. Ja, vi vill göra kabeldragningar snyggt. Så det är alltid bra. Så, alltså 1,5-2 timmar kanske. Skitsnyggt ramminne. Så det här är verkligen. Ja, jävla snygg ramminne. Så se, då måste man kolla på vart det här hålet sitter. Och då ska man matcha det med det här hacket här. Då ska vi se, då är det så. Vad ska på sen då, efter den här hacken? Och sen ska man, det här kommer kännas som det tar emot, men den måste i så. Bara. Vill du sätta den igen? Nej, eller jag kan göra det. Okej, kolla, det hacket ska ihop med det hacket. Vänta, är det åt det hållet? Jag säger ingenting. Du ska sätta den bredvid där eller en emellan? Du ska sätta den liksom i det där hacket och det hacket, du syr liksom. Så, och sen måste du se till att den här i passar. Förstår du? Alltså det kommer ta emot så du får pressa hårt.
Så får du pressa ännu hårdare här. Lite mer. Ja, så nu. Där. Sitter ni? Ja, nu sitter ni. Där också på andra sidan. Yes. Någonting är upp på datorn. Snyggt. Fy fan. Här har man också på den här sidan. Då är det som en slags kyl remsa. Och den kyler hår eller disken när den blir varm för den använt. För det är någonting bra med det här moderkortet. Det här är liksom kyler. Det är en kontaktyta. Okay. Ska den här plasten vara på? Nej, den kommer inte bort. Du vet pasta som man har här. Ja. Ja, det är ungefär samma fast mer i format av ja, en remsa. Okej, så nu ska vi sätta i själva moderkortet, eller? Yes, vi ska sätta i moderkortet strax. Jag ska bara kolla så... För det kan vara så att det är skönare att installera kylan före moderkortet. Man tänker liksom lite några steg innan. Det ska vara rave här inne. Du sa att det kommer bli ett skogsrave här? Ja, okay. Exakt vad det kommer bli. De där, och sen har vi en till här också. Yes, en fram. Ja. Yes, något sådär. Sen ja, vill du testa och lista ut. Bra. Giveaway på fetta. Nice, det är bara lämna en kommentar. Inte dra in moderkortet nu. Ja, jag gör inte. Eller? Det gör jag. Jag gör. Schysst att ljuga liksom. Det är bara för att det blir lättare. Så. Men vi hade kunnat sätta in moderkortet. Okej. Okay. Jag känner att jag gör ingen nytta på golvet. Jag är bara i vägen så jag satte mig här. Det var jävligt skönt. Då kan man kolla i manualen för moderkortet. Eller chassi faktiskt, sorry. Vilka skruvar man ska använda? Då är det här motherboard screws för moderkortet då. Och då ska man kolla så du har rätt. Jag fick lampa, behöver du lite ljus eller? Ja, jättegärna. Ja, fan vad nice. Funkar dundet. Den här är fan chill alltså. Det är riktigt så här, du vet, jaga spöken lampa som Jocke springer runt med i skogen. Men den här kan man inte missa någonting. Okej, så nu skruvar du ditt moderkortet. Ja, det stämmer. Okej, nice. Okej, så vi håller på att skruva lite fläktar här nu. Yes. Och det här är det jobbigaste tydligen, säger du. Ja, det är väl det mest pilliga. Ja, det är jävligt pilligt. Och sen, vi har en kak som sitter i soffan här från ingenstans. Bort. Nej, men vi ska pilla lite på det här och det här är, alltså hur många fläktar har vi? 6 stycken? 6, det stämmer. Så det här är... Och sen 2 på kylan. Så vi har 8, vad blir det? Ja, 8 totalt. Ja, det här är knas och jag har känsla att jag skrev lite fel nu. Jag har installerat den här, vi hade tänkt andra hållet egentligen, men eftersom vi har fläkt här så vill jag inte att den ska ta emot på slangerna här. Så vi har flyttat runt hela. Viktigt, torka den om du ska liksom installera på, för du har en pasta här som du inte vill kleta ner massa. Efter mycket krigande, mycket skruvande, alla fläktar, eller alla tre här i alla fall, sitter på plats. Du har fått dit, vad fick du dit för något? Jag fick dit kylan. Vad är på tur nu då? Nu är vi på tur egentligen lite kabeldragning, grafikkortet, nätaggregatet. I'm a cat, I'm a king, I'm a kong, I'm a ba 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 boom. Yeah. Lil Dad put up with the cag, yeah. A lot of hoes have become cause on fire. Skitar jag på min mappen med min bingo. Pling plong ding dong, that's it, huset, ja. Jumma, är det nya Playstation 5 jag säger? Det är nya Playstation 7 faktiskt här. Det är bara bygga här. Det är lite farliga ämnen och så vidare som kommer fram när ni var på med pastan och grejer. Så jag drog på den här. Snyggt. Jag kan säga så här. Det där med att vi skulle göra det på en och en halv timme. Åh jävlar vad är det som händer? Alltså grejen är, jag tror mycket varför det tog längre tid också. Det är för att det var så mycket... grejer än det är inte bara en dator, det är färger också. Det är ju alla fläktar som vi ska ta loss, alla originalfläktar, in med andra fläktar. In med fråga, använder man ens 6 fläktar plus en vattenkylning som har 2 fläktar? Bara om du har monsterdator. Okej, nu är det jävligt många som håller på här. Jag gör mest. Alex gör jättemycket. Mm. Salmon kör sitt race, Theo joinar. Korre gör jävligt mycket där. Kolla på. Alltså det är ett ormbo här. Du har kvar hela här. Ska allt det här också in? Ja, det hoppas jag inte. Oh my god. Salmon, ska allt det här in? Inte alla. Vad fan är det här? Ska det här också in? Det är värsta ormen. Jag vet inte hur många konnektorer grafikkortet har. Ifall det är 8 plus 8 eller 8. Alltså fattar du det här språket? Caps, T, Caps, C, L, E. Alltså det är så mycket frågetecken, jag fattar ingenting. Okej, så det här är ett grafikkort som är jäkligt nice. Gissa hur mycket det kostar. Alltså... Du har ingen koll liksom. 5 lax. 5 lax?
Alltså jag skulle prisa, det är två fläktar liksom. Det är 250 spänn kanske. Det är tre fläktar. Det här kostar 15 000 kronor. Ja, typ. Jag är rätt säker på att det var 15 000 kronor. För ett grafikkort. Det är liksom... Det är två skärp. Det är två skärp. Ett brev av MSI här. Ska vi se vad det står här. Hi Samuel, you are the king of the King Kong, står det. Nej, står det? Jag lovar. Nu kör vi. Du kollar. Nej! Oh my god, what the fuck? Du, vad du känner du vägen? Ett grafikkort. Supportabel stereo. Det här är nice. Ska vi installera nu? Nej, va? Det är ju en sist, för det blir så jävla mest fels. Tack. Okej, Theo. Du bara tar en slang. Ja. Okej, så medan boysen håller på att kriga med datorn där uppe, jag känner att jag inte kan göra någonting. De är svinhungriga, så jag kommer ha lite mat till dem här. Så det vi har framför oss är lite skinka, vi har lite bacon, vi ska skära upp lite mer bacon. Vi har lite riven ost här, och sen har vi lite mer skinka här, rakt skinka. Och sen har vi pasta, och så har vi en jäkligt stor kastrull. Som jag kommer göra, inte en pasta carbonara, men en typ en liten egen version av en pasta carbonara. Så. Vatten kokar nästan. Stek lite lök här också. Så det kommer bli riktigt nice. Så det är det jag kommer jobba med nu. Så vi ska skära upp lite bacon till de här. Som vi ska lägga ner i stekpannan sen. Tillsammans med skinkan som vi ska steka lite. Så när det är klart kommer vi lägga ner det bland pastan. Röra runt. Och så kommer vi hälla in någon typ av gräddsås. Toppa med lite parmesanost. Salt, peppar. Och det är det vi jobbar på. Hon skrek att det är dags för grafikkortet. Är det sämre? Ja. Okej, okay, nice. Nu är det dags för bilden då. Nu ska vi ta en thumbnail. Så det här är bilden ni har klickat in på den här videon. Vilket är jävligt kul. Så tack för det. Tack som fan. Soka alltså. Jävlar. Massa jävla ryssar alltså. Få panik. Nu råkar jag köpa en jävla MP7 också. Det var inte meningen. Ja, lycka till Alex. Ja, men det är en blad i min. Han bara, så rör inte mig grejer. Och så här, på låtsas ska jag dra ett stipke. Så bara vänder han sig om, tar sin lur och bara börjar mata slag med luren. Om Cornelis, Korres Norre. Så bara börjar han mata här med sin lur. Så det bara flyger iväg en skinnbit. Det är grafik, Cornelis. Jag vill få lite hype i chatten. Kom igen. Jag vill att ni skriver hype i chatten nu. Den ska nog inte vara där. Jag tror inte ska vara där. Den ska 210. Vet du det? Jag vet det, Theo. Nej, jag tror att ska sitta här. Lyssna nu. Han har haft Jeff King som lärare. Han vet vad som är rätt. Det har jag också haft och jag kan inte jävla skit. Kanske blir det en tickande bomb det här, vem vet. Medan som har byggt dator, Daniel har suttit ute och druckit en arbåge där. Så jag stekt lite bacon, skinka och så vidare. Ni såg det förut. Och gör klart pastan. Kolla på den här röken. Här har vi... pasta tillsammans med philadelphiaost, parmesanost, vi har lite vitlökspulver, vi har lite mjölk, lite grädde, allt möjligt. Så det här är riktigt nice. Det vi inte har nu då, det är lite peppar. Den här är väldigt seg, extremt seg, men vi behöver lite peppar här för att det ska bli lite nice. Det här går väldigt långsamt, det är Rory, en racerbil, Rory, en bil som har styr. En vinnande stil, fan. Okej, och nu ska vi bara blanda runt här. En jäkla massa. Jag vet inte om man kan kalla det för en pasta carbonara nu när jag tänker efter. Men jag tänker allt som har pasta och lite typ så här, som är lite gräddigt av sig. Inte gräddigt, men ni fattar. Och bacon, det tycker jag är en pasta carbonara. Så, svingott. Och nu kommer vi hälla ner det här. Oh, jäklar vad den mackar. Vi blandar runt det där. Jag tror det här kommer bli ändå ganska lyckat. Boysen får lägga en ärlig review sen. Det har varit ju väldigt mycket mat. Jag vet inte om ni ser hur stor den här kastrullen är. Men den är faktiskt jäkligt stor. Och sen kommer vi till det viktigaste. Och det är att kocken måste ju alltid ta ett smakprov. Åh jävlar. Det här var jävligt bra. Det här var riktigt bra. Lite mer peppar. Lite mer salt. Sådär, så. Och nu kommer jag ställa den här då, med lite lätt värme. Bara så att den håller sig King Kong. Och sen säger jag faktiskt att det är maten är redo att serveras. Okej, boys. Ni sett, är det helt klart nu? Ja, det bör det vara. Okej, jag måste ju börja. Vad sa du? En tickande bomb kanske. Är det en tickande bomb? För riktigt, okej. Okay. Jag måste bara säga ett stort tack boys för att ni har gjort det här. Jag har stått där nere och jag har krigat med maten där nere. Så det kommer jävligt gott. Och sen har jag sprungit fram och tillbaka. Sen kolla på mig också. I alla fall, nu måste vi inviga det här.
kan någon snälla lägga upp det där på TikTok? Ni får göra det. Startknappen om 3, 2, 1. Åh jävlar! Åh jävlar! Jävligt snyggt. Åh, nervös. Fan. Var du nervös? Jag tänkte dra ut det, men jag tänkte inte ha på elen där bak. Åh, jävlar. Jag den startar inte. Vad händer nu? Den håller på att starta som. Åh, fy fan vad nice. Den kommer antagligen göra så för att den inte har operativsystem installerat ännu. Det här är en snygg jävla dator. Oj, vänta, vad? Vadå? Lyser inte. Ja, Tio, du var i... Okej, vet du vad? Men vi ska fixa... Vänta, vad händer nu? Tvålen lyser inte. De här lyser inte. Varför står jag och applåderar här för? Det är fuskbygger. Jag ringer här i snickan nu. Jag kopplade in dem. Du har ingen plan. Det håller inte. Det enda han gjorde. De snurrar ju, men det lyser inte. Ska det vara så? Vi ringer Anders. Datorn är igång. Fullt fungerade. Nu funkar alla lampor. Tack, Tio. Och då är det ju bara att... ställa in lite grejer i BIOS. Ja, den är igång den. Ja, exakt. Så vi har flyttat in datorn till rummet nu. Så nu står den här. Och nu funkar alla lampor. Jag tror att du har filmat det. Nej, exakt. Nu lyser alla lampor. Vad var felet? De var bara inte ikopplade helt. Jag kan säga så här. Alla är ute och badar nu. Nice att ni bara hänger där ute och badar när vi bygger det. Jag tror inte folk förstår som kollar på den här videon hur glad jag är över att få ny dator. Det här är min gamla burk. Den är liksom... den är rätt cool. Den gjorde sig. Den har några år på nacken nu. Skapat mycket historia på den datorn. Tänk att jag haft det i 3,5 år. Det är ändå liksom, jag köpte den, du vet, eller ganska så här, i början när jag började växa på YouTube. När jag hade typ så här, 30 000 subs, kom jag ihåg. Jag var så jävla glad liksom. Jag la liksom alla mina pengar på den datorn. Och nu har vi 3,5 år senare en jävligt mycket sjukare dator. Så det är kul. Jag har en review då igen. Och jävlar. Vad fan är efter den här? Det här var ju grejer. Det var fan riktigt god. Vad skulle du såga med den? Jag ska såga. En ärlig review. No cap. Det är ju gräddig skiten. Inte riktigt. Det var bra. Då äter vi mat. Alltså det ser ut som ett bombnedslag här. Det är helt sjukt. Och då har vi städat lite nu. Och plocka undan lite, men det är... All right! Datorn är klar. Fy fan vad jag är nöjd. Alltså jag är så jäkla nöjd. Jag måste tacka dig än en gång, Saman. Tack som fan, alltså. Jävligt snyggt. Alltså, ser ni hur jäkla snygg den här är? Alltså det är helt sjukt. Nu står ju min gamla dator här bredvid. Men det var för att jag måste föra över allt från min gamla dator till den nya datorn. Så här är nya datorn. Den är på den här skärmen. Och sen här är min gamla dator på de här två skärmarna. Så jag sitter här med två olika möss, två olika tempor. Så jag ska föra över allting och så vidare. Så det är det jag ska lösa. Hur byter jag färger? Är det bara det? Jag trycker där. Instant light. Ja, du kan klicka där bland annat. Rainbow då. Rainbow wave. Ja, då kommer de leka lite. Jag är fett nöjd, alltså riktigt riktigt nöjd. Och verkligen stort tack till Corsair som var med och sponsrade det här. Det uppskattas enormt jävla mycket. Ni hjälpte mig att bygga en riktigt fet dator. Nu kan jag äntligen rendera ut videos mycket snabbare. Videos som har varit typ så här en timme långa. Det har tagit mig typ 3, 4, ibland 5 timmar att rendera ut det. Beroende på om jag ska 30 fps eller 60 fps på videon. Och sen ibland har man insett efter man renderat en hel video att man använder en låt som var copyright. Eller typ att man råkar ta med ett klipp som inte ska vara med i klippet och så vidare. Så då måste jag rendera om videon. Så det är 5-6 timmar igen på rendering. Men den här datorn kommer rendera lite snabbare. Ja, 100%. Alltså, det kommer gå mycket snabbare. Bara det är en så jävla skön grej. Kunna streama, livestreama utan lagg också. Så jävla skön. Med det sagt så vill jag bara tacka som fan för att ni kollar på videon. Om ni diggar den, glöm inte att lämna en like. Prenumerera på kanalen om ni är nya. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen till en sån här inköpslista. Eller så här länkar till alla prylar jag har i datorn. Så kan ni se exakta delar min dator har egentligen. Så det är så här, blir som en kundvagn typ. Ja, vad mer har jag att säga? Jag tror inte jag har så mycket mer. Det kommer jävligt nice i framtiden. Fan vad taggad det är. Let's go.